Jeb Carlson's New Sweden is building a people's home for all the new immigrants. På svar om din fråga så är det, jag vet inte vad du pratade om helt och hållet. Det är ingen som tar hänsyn till arbetsmarknaden. Det gör ju kommunerna. Det är stora grejen. Jag såg en bil att skattebetalarna skyller på mig. Men på något sätt tycker jag att du är ändå medansvarig att du gör kommunerna. Medansvarig? Vadå medansvarig? Vad är det för jävla trams då? Varför ska hela Sverige vara en massa bostäder i småstäder? Det finns ett jobb ens för ursprungsbefolkningen. Jag tror du menar på fullt allvar att du ska ta alla till storstäderna. Who is this Bert Carlson guy who's intent on filling up the last paradise and utopia in Europe? Bert Carlson was a sausage stand owner in his youth, then moved via casinos into the record business. By his mid-30s, he was running one of Sweden's largest record companies from the small town of Skara, whose rural location allowed him to have his ear to the ground to what little people thought, far away from the cosmopolitan music tastes of Stockholm. Doing so, he also tapped into the strong rural tradition of musicality in Swedish life. And he won several Swedish song contests, and even the Eurovision once or twice. Everyone had one of his records at home. And his stable of artists have lodged themselves in the collective memory of everyone in their 40s. In 1991, he formed a populist party after writing an article in a weekly magazine for women, saying he wanted better politics. He then teamed up with an engineer and eccentric aristocrats, and they became a sort of Sancho Panza, Don Quixote double act. Don Quixote telling the jokes and railing against the windmills of bureaucracy, while Sancho Panza, Bert Carlson, provided the common touch and a certain amount of rural, local credibility and honesty. To everyone's surprise, they came third in the national elections and provided the balance of power. But they were ingenues in the dirty politics of Stockholm and were soon outmaneuvered. The lasting lessons Bert Carlson got was the immense level of petty corruption and collaboration between MPs and the big media companies, who were an elite that largely disregarded what the little people thought. It was the record company phenomenon all over again, with the politicians. The party New Democracy lasted just one term, and Bert Carlson disappeared somewhat from the public eye, but 15 years on, he's once again a national figure. Bert's from Skara, a quiet town that's Sweden's oldest. It has cobbled streets, a studious atmosphere, on account of having a historic library, the diocese, and the branch of the local National Cultural University. Skara's demography has changed a lot in the past 2 years. Thanks to Bert Carlson, one of Sweden's new asylum barons, he's made a lot of money buying or renting hotels and hostels around the country to house the hundreds of thousands of asylum seekers arriving from abroad. Sweden's a world champion of this kind of generosity. Bert Carlson's shtick is that he's the honest asylum baron who doesn't fleece the taxpayer, unlike some of the cowboys in the business. He seems to have repudiated his New Democracy Party's hostility to immigrants, so people don't exactly know what he stands for. These days, he says immigration is good for Sweden, and that the demographic revolution has been good for Skara.
Skara har en av de sämsta skolsystemen i hela Sverige. Och det är ju trots att det är en fattig kommun. Vi har 208 plats på 280 kommuner. Och på 278 plats när det gäller resurser. Var går de resurserna och hur måste vi gå till? Det går till allt möjligt. Ja, men jag går till bygget av skolan på plats. Så det där är... Ja, men det är klart att det har kostat det här hela den här. Men du ska veta att invandringen har varit plus hittills. Men det kommer inte att göra i fortsättningen. BNP har ökat. Vad säger Skarabo till dig? Är du hjälte för dem för att du sparar pengar eller är du lite av en boof? Nej, jag har inga problem med Skarabo. Skaraborna har inga problem. Absolut inte. Tvärtom. Vi har en jättebra relation med Skara kommun. Vi har fritidsskola ihop med dem och så vidare. Vi har fritidsaktiviteter. Vi har en egen fritidsledare som sköter allt det där jag kontaktar med. Allt ifrån brottning till fotboll. Men, förlåt, du menar inte kommunen, du menar vanligt folk? Nej. Men vanligt folk den är jag... tokiga risker på grund av nej, nej. Jag har inte upplevt det. Nej. Tommy is a headmaster and retired teacher who knows a lot about immigration. He's not a man to be fooled. Also, he works part-time in his son's tire shop and so gets to meet a lot of people from normal backgrounds and they're furious about immigration. Hur har stadsbilden förändrats i din stad? Ja, förut så kunde du, då var det ju bara, det var ju bara så att säga infödda svenskar du mötte. Du mötte ju aldrig någon människa, inte ens en europé knappt mötte du. Och nu för tiden i Skara så är ju massorna människor du möter är från Mellanöstern. Och i vissa tider, om du kommer in på i affärerna, alltså munken och så vidare, då kan en majoritet av kunderna vara folk från Mellanöstern. Det är ju sånt som det har gått på bara något år så har stadsbilden förändrats totalt i lilla Skara. Ja. Och har de här invandrarna sysselsättning? Nej, jag känner inte till. Men det är ju så här att vad jag kan se så möter man ju väldigt, väldigt många på dagtid. Och jag förstår att de flesta, de går på svenska för invandrare. Det är vad man gör. Lär de sig svenska där? Jag vågar inte säga det, men man kan ju ibland så hör man ju människor som man förstår har varit längre tider i Sverige. Som säkert har gått ett sånt här program. Men fortfarande så saknar de ju flytet i svenska språket. Det är ju väldigt knagglig svenska. Tror du att de här kommer integreras och bli skattebetalare? Absolut inte. Varför säger du det? Därför att alla undersökningar visar att efter 8 år så har max 50% arbete. Mm. Det visar alla undersökningar. Så det är obestridliga fakta. Mm. Och då ska vi komma ihåg att då pratar vi om undersökningar som är gjorda 30 år bakåt i tiden och framåt. Och då är det väldigt mycket europeiska medborgare däribland, jugoslaver, där livet är helt annorlunda än i Mellanöstern. Nu får vi majoriteten av människor som kommer hit nu. Det är alltså människor från Mellanöstern. Och de är inte alls vana vid att jobba i industri och sånt på samma sätt som européerna är. Så att vi kanske inte ens når till 50%, utan vi kanske pratar om 30-40%. Vi har ju ett skrämmande exempel. Somalier, där det sägs att ungefär 10% av somalierna kommer i arbete. Och då är det ändå, en del av de jobben är ändå bidragsjobb. Som finansieras med 60-70-80% bidrag. Och då förstår alla att kommer vi ner på 50% förvärvsintensitet, då kan inte Sverige ha kvar den här välfärden. Det är helt omöjligt.
Känner folket i staden att det blir en försörjningsbörda? Att det är mer... Alla pratar om det. Och vad säger de då? De säger precis det jag säger. Att de förstår inte det här. De oroar sig. Precis som undersökningen för ett tag sedan visar, så oroar sig folk för det som håller på att hända. Folk känner på sig att pensioner, vårdcentraler, sjukvård, allt, att det blir försämrat hela tiden. Alltså folk oroar sig också för ålderdomen. Det är bara för vad människor gör. Man hör ju att vårdcentralen ska stängas. Ja, visst. Beroende på att den fick ju inte läkare där, så att många var stafettläkare. De är ju dubbelt så dyra som en vanlig läkare. Okay. Men det är bara ett led i den totala försämringen. Mm. Har äldrevården försämrats? Ja, äldrevården i Skara sedan 2007 till 2015 har sparat 30 miljoner kronor. Under samma tid har försörjningsstödet i Skara ökat ökat med 18 miljoner kronor. Okay. Det har ökat från 7 miljoner till 25 miljoner kronor. Alltså. Så pengar har gått ifrån äldreomsorgen direkt in i socialhjälp eller försörjningsstöd, vilket är samma sak. Din mamma var ju sjuk länge. Kände hon av det på praktiskt sätt? Jag måste säga att personalen gör ett väldigt bra jobb. Men man förstår att personalen är väldigt, väldigt stressad. Och det byts väldigt mycket personal. Personer slutar. Och mycket annat, och det beror på arbete, lön, arbete och så vidare. Och dessa eviga besparingar, vilket hela tiden leder till omorganisationer. Och det kunde min mamma känna, men annars personalen när de väl var hos min mamma gjorde ett fantastiskt fint arbete. Hur är trycket på skolorna? Jag hörde ett skrämmande exempel häromdagen. Jag var på en frisersalong och då satt en politiker där. Och politikern, han berättade att de hade anordnat i Götene, så hade de tagit lärare från Skara och andra ställen, behöriga lärare. Och så skulle de ha en syrisk grupp att undervisa. Samtidigt så berättade politikern att det var väldigt svårt för Jäkneskolan i Skara att ha behöriga lärare. Då var jag tvungen att ställa frågan, så du menar det att de syrierna, de ska ha behöriga lärare, men våra barn, de ska ha obehöriga lärare. Det rimmar illa. Vi sitter i baksätet och så sätter vi syrierna i framsätet. Men de politikerna här, de lever i en bubbla. De förstår inte själva vad som håller på att hända. När man berättar det här för människor så blir de oerhört upprörda. Och man blir ju förvånad över att politikerna inte förstår hur upprörda folk blir när det är så här. Men vad tycker du? Ska inte Sverige vara en moralisk stormakt? Nej, Sverige skulle inte ta emot någon. Utan vi ska, våra pengar, de vi vill hjälpa med, de hjälper vi på stället där de finns. Är det inte konstigt att alla som vill ha mer invandring är de som medelklassen som bor i helvita områden? Jo, och det är så här att ju mer du berörs av det, ju mindre vill du ha invandring. Och det är oftast de fattiga, de som inte har något val. Det är de som får bo i de områdena där det kommer mycket invandring. Och de berörs först och främst. Och det är därför de också tar avstånd först. Känner du att kriminaliteten ökat? Jag tycker att det skadegörelsen i Skara. Jag tror mig ganska säkert kunna säga att den har ökat skadegörelsen. Det är väldigt mycket skadegörelse. Kan du ge något exempel? Du läser väl lokaltidningarna? Ja, jag såg att i ett garage här så hade 10 bilar blivit smashade för ett tag. Så jag ser att de håller på att krascha fönster på Teglaskolan stup i kvarten. Jag ser att det är väldigt mycket skyltfönster som i Skara som blir... Då och då. Så var det aldrig förr. Sen är det ju väldigt svårt att säga vilken grupp som gör det här. Om det är svenskar eller vad det är. Men alltså hela samhällsklimatet har ändrats. Det är oerhört mycket förstörelse idag.
överallt, även i Skara. Men vad gör polisen? Polisen, du vet, det finns en bil på kvällarna här, så finns det en bil i hela, en av två bilar i hela Skaraborg. Det är väldigt svårt för dem att vara på platsen när det händer saker. Och det är väl ofta så också att när de stjäl och gör större stölder så har de koll på var polisen är också. Så att, blev inte du själv bestulen? Berätta. Jo, jag blev bestulen en gång och jag följde efter tjuven och jag fick ju vänta då en 2-3 timmar innan polisen kom. De har de slagit sönder många gånger. Det har kostat butiksägaren stora pengar att reparera de här fönstren. Ett tag så var det oerhört mycket fönsterkrossning i Skara. Många skyltfönster som krossades. Jo, det har varit mycket stölder i Skara, så nu har butiksägarna ett system så att kommer de in i en butik då trycker de på en knapp och så varnas alla de andra. Så kommer det en som har lagt undan klickiga bananer. Ja. Och så säger det gick till 9 kronor. Ja. 7. Nej, 9 kronor. Ja. 7. Säger han igen. Då säger den här killen som går ut. Har ni ett sånt här alltid? Ja. Du vet vad jag... It's hard not to like Bert. He's a roguish character, vulnerable, charming, speaks his mind. He consented to talk to us, but he didn't have to. While many others don't expose themselves to question, you have to give him credit for being basically democratic. He still dislikes the elite, hates the lies of the mainstream media, who've given him a chronic hard time, and he saw that in his attitude towards us. In his new venture, the asylum industry, he's partly actor and player, but partly also appalled observer, happy to tell journalists about the corruption he encounters. Partly, of course, as a way to put him in relatively good light. Hej då. Men du är en olika personlighet. Det är en grävande journalist som tror att du kan göra bättre jobb som journalist. Du kan alltså. Och så är du outsider på det sättet. Sedan så är du ju insider eftersom du är en entreprenör. Så du spelar båda läget. Ja, det är lite ovanligt faktiskt. Jag motarbetar mina egna affärer. Ja, men också. Jo, men det gör jag bara det själv. För jag tror inte på att man ska ha övervinster. Jag tror inte på ett samhälle där man kan plocka ut hur mycket pengar som helst på, genom kontakter. Varför tror alla politiker jobbar på de stora bolagen? Aleris, det har du ju Reinfeldts före detta fru. Hägglund jobbar på Aleris också. Socialdemokraternas minister jobbar på ett av de andra, Humana och så vidare. Varför tror de jobbar? Varför tror du före detta generaldirektör för Migrationsverket jobbar för Sveriges största bostadsbolag? Nej. Men det är också lite så att det är sånt som du kommer. Så kommer du hit och så kommer ilskna Skarabor och så säger du sånt. Så är du på, liksom, på deras sida så neutraliserar du all kritik mot dig som antingen. Vad då menar du? Ja, men så säger du, det är inte jag som är korrumperad. Titta på dem som är korrumperade. Titta på denna affär. Nej, jag kör ju öppna affärer. Mig kan du kolla hela tiden. Aleris kan du aldrig kolla. Du ska inte ha en chans att kolla Aleris. Fast de inte skattar en krona i Sverige. Attendo, samma sak. Alla de bolagen skattar på var med i Panama. As the headline indicates, Bert's closing most of his asylum centers. Officially, the reason is that far fewer are arriving this year since Sweden closed its borders. But only a cynic would surely say that he's emptying his centers to force the local authorities to invest in his new project, which is wooden houses transportable by truck, which can be placed anywhere in Sweden with a minimum of fuss. This is his new project. From people's parks with Carola to trailer parks with asylum seekers, folk parks to trailer parks. He says he doesn't want to burden towns and the suburbs that Sweden already has too many of, which are no-go zones. There are hardly any jobs for the tens of thousands of young men arriving from war zones from the Middle East and Somalia in the past 2 years, and which have been holed up in Skara and outside and places like it. His rationale is that he wants to spread them out, these latest arrivals, populate Sweden's empty countrysides, an area suffering from aging populations. The problem is, there are no jobs in the countryside either. While more prosperous than some towns, Skara has seen several large factory closures. Even the native-born young find it hard to get a job here.
So that begs the question, who's going to bear the cost? Even though Bert Castle's profits are lower than others in the asylum industry, you could argue that he's in effect privatising the benefits the money he gets from selling these homes, while socialising the costs. If they don't get jobs, the local council will have to pay social support as well as the infrastructure, costs, electricity, roads and sewage for these new mobile homes. And who pays for the local council expenses? The local taxpayer, people like Tommy. The local taxpayer, in other words, is funding Bert Carlson's repopulation project. And then it's not just the costs. Will these mobile homes turn into permanent features of the countryside? Will they turn into slums? The change won't be just economic, but social. Will Sweden be turned into rural enclaves of Kurdish, Somali and Afghan communities? Would Swedes put up with their country, rich in beautiful, empty countryside, and that precious resource, water, being given away to minorities in a rapidly populating world where there are only a handful of utopias left? Dagens Industri hade en artikel om dina modulhem. Den pratar om att du ska bygga ett nytt folkhem i Sverige med dina modulhem. Ja, det är det vi håller på med. Vi måste bara öka produktionen för vi måste klara 2000 per år. Men det finns, jag menar, det räcker. Har du tänkt till exempel att det skulle vara modulbostäder i Skara? Ja, de kan bygga dem överallt i kvarter. Men finns det jobb till de som ska bo där? Allting måste ju passa in, det måste ju vara skola, vård och jobb. Ja, det är klart det. Men det har väl ingen betydelse var du bygger någonstans? Jo, men du kan ju inte bygga i ställen där det inte finns jobb. Det är ju inte det de tar hänsyn till när de placerar folk i Sverige idag. De säger bara att den kommun sa 800, den sa 400, den sa 200. Men alltså, med asylboende så är det ju inte permanent. Va? Man kan ju förstå logiken att man har asylboende i Skara. Och sedan att folk flyttar in till storstäderna när de får sitt uppehållstillstånd. Men om de ska permanent sitt boende i Skara måste ju finnas jobb för dem. Kan ju inte bara bo, då ska de bo på det socialt. Kommer, men det är inte något som de bryr sig om på staten. De skickar ut det till kommunerna, de bryr sig inte om de har jobb. Men du är ju medverkande i detta i så fall. Om du bygger... Om du... Jag bygger inget, kommunerna bygger. Ja, men... Men du säljer till kommunerna? Ja, det är klart så det. Men de hinner ju inte bygga vanliga hus. Och dessutom har man fått problem med moduler. De tar dem inte på tillfälliga bygglov, det får de göra. Nej. Jag förstår inte vad du pratar om. Jag kan inte ta hänsyn till om det finns jobb eller ej. Det måste stan göra. Ja, men i så fall är det ett gemensamma fel. Ja, det är klart. Det är klart det. Bert? Va? Vad har de gjort? Ja. Ja, det är inte klokt. Mm. Nu skickar vi till civilminister. Ja. Ja. Mm. Mm. 430 per dygn blir det. Jo. 430 kronor per person tar de. Mm. Ja, 430 kronor per styck. Nej, men det är det. Ja. Det är därför de har sekretessbelagt det. Hej då. Några sekretessbelagt upphandlingar. Vilken upphandling? Piteå havsbad. Så de har kört vid sidan om. Det är värre skandal än båtarna. Och det kör de folk nu. Och det har de bara 6 månader. De har ju nämligen sommarsäsongen där borta. De har skrivit ett fyraårsavtal på 450% dyrare. Och så har de din fråga, så är det, jag vet inte vad du pratar om helt enkelt. Det är ingen som tar hänsyn till arbetsmarknaden. Det gör ju kommunerna. Det är stora grejer. Jag såg en bil att skattebetalarna skyller på mig. Men på något sätt tycker jag att du är ändå medansvarig att du gör kommunerna. Medansvarig? Vadå medansvarig? Ja, vad är det för jävla trams då? Varför ska hela Sverige vara en massa bostäder i
Så du menar på fullt allvar att du ska ta alla till storstäderna? Det är ju det som är problemet, det finns ju inga bostäder. Det kommer inte funka. Du kan inte bygga, men det är även storstäderna som är rasar. Göteborg har ju fått nej på alla sina boendeformer. Jag tänker på det här med... De har ju till och med tagit in husvagnar, eller villavagnar som inte tillåter. A few days after meeting Bert, we actually met one of the people moving into one of his modular homes. We looked at the letter. It looked like something from a charter brochure. Very pleasant. Walid was a very nice man, a friend of friends, educated to a very high degree in computer science and spoke fluent English. He was the ideal migrant, polite and hardworking in every way. Unfortunately, he wasn't going to stay in Sweden, but applied to emigrate to the United States. Oh well. He gave us an interesting insight into the Muslim mind. He'd lived together with Muslims for a year in a hostel. He was from a persecuted Christian sect in Syria, and he found that the religious differences persisted. The picture he described was one of sort of Muslim imperialism, and he didn't think that they would integrate in Sweden either. They were too full of themselves. All of them are Muslims, and they don't have this open mind. It's very like, this is Islam and that is the right way. And exactly. Do you think they will integrate well in Sweden? They are too in their own minds, too, yes. In Islam. It's hard for them to change their minds. In the time that I've lived in Sweden, I've tried to get a handle on the country. People who don't know this country call it a democratic utopian, a political paradise. But those who've lived here from the West have called it variously a high-tax nanny state, or more recently, the world's most perfect cultural Marxist state, extremely oppressive in the name of progressive political correctness. In that way, Sweden is indeed insufferable and oppressive. In a way, people lose their jobs if they say the wrong thing on Twitter. Meanwhile, you can't get a real policeman to investigate real crimes while they've totally lost control of the immigrant suburbs. I've preferred to interpret this duality of Sweden as a country with a very bossy elite, used to running a benignly autocratic society in the name of their various social engineering projects. But then there's also a free, democratic, if sometimes too docile mass, who allow themselves to be pushed around only so much. Their instincts are good ones, and in the transformation of their country into a multicultural society with its various enablers, I'm hoping that this elite have bitten off more than they can chew, and that the Swedish people, the people of Skara, will rise up and protest.